Jag vill tala om vad som händer när vi ber. Det var ämnet när jag började ha en serie bibelstudier på Starbäcksgatan 11 i Sundbyberg. Dit ganska många kom och vi var samlade första dagen den 5 augusti. Och meningen var att jag skulle spela in det här och lägga ut en ljudfil i samarbetet med Anki och Sören Berggren. Men min inspelning misslyckades. Och det gör att nu ska jag försöka hålla det här bibelstudiet en gång till. Och själv komma ihåg vad det var jag sa. Men jag läser bibelordet som jag utgick ifrån. Och det är ett sånt spännande perspektiv. Jag börjar med Galaterbrevet, 3 kapitlets 14 vers. Där det står att vi friköptes för att den välsignelse Abraham fått skulle i Kristus Jesus komma till hedningarna. Och för att vi genom tron skulle få den utlovade anden. Och innebörden av den här versen är att Gud å ena sidan på ett alldeles speciellt sätt har sina ögon riktade på Abrahams ättlingar, Israels folk, med deras mycket unika betydelse i historien. Men det är välsignelser som Abraham förmedlade som ett Guds redskap ges också till hedningarna, till oss andra. Gud är inte orättvis. Hans kärlek gäller hela mänskligheten. Uppdragen kan variera, men välsignelserna densamma. Och nu ska ni lyssna. Jag upptäckte när jag läste min bibel om Abraham och hans hustru Sara, en mycket spännande dramatik. Det var ju så här, att Gud hade lovat en son i deras äktenskap. Men det dröjde och de blev äldre och till slut gav de nästan upp hoppet. Ja, de gjorde ju det. Och Sara, hon sa till sin man Abraham: jag tycker att du ska gå in till vår tjänstekvinna, den egyptiska kvinnan Hagar, och låt henne bli mor till det barn vi längtar efter. Och så blev det, och det var inte så bra det där. Därför att när Hagar började förstå att hon väntade barn, då uppträdde hon väldigt fraktfullt mot Sara. Och Hagar höll på att bli nästan som en älsklingshustru till Abraham. Och det blev svartsjuka. Och Sara uppmanade sin man att driva ut henne ifrån mitt hus. Och han gjorde ju det. Men Gud uppenbarade sig och sa till Hagar att hon skulle gå tillbaka och underordna sig sin husmor. Och så föds då Ismael. Och när han är i tonåren, kring 15 års åldern, då har Sara fått Isak, som nu är en liten baby. Och då berättar Bibeln hur Hagar sannolikt hade berättat för sin son Ismael, hoppas du hänger med här, att du kommer inte att bli den som får ärva Abraham, utan det är den här andre, den lilla babyn, Isak, som är Guds utvalda. Och det här skapar bitterhet. Och en dag så hör Hagar hur Ismael, han hånskrattar. Och ordvalet på hebreiska, det är ett ord jag har svårt att uttala, tzachak. Och det är ett ord som används i samband med att man vill mörda
eller begå en våldtäkt eller har börjat anropa främmande gudar. Det var en oerhörd dramatik och Sara märkte det finns risk för att man vill döda mitt lilla barn. Så hon säger igen till sin man Abraham, du får driva bort dem. Jag vågar inte att låta dem bo kvar här inom familjen. Och han gjorde i ordning en matsäck och med vatten i en lädersäck och gav dem tecken att lämna. Och de gick ut i öknen. Men där gick de vilse. Och brännande hetta och fruktansvärd torka gjorde att Hagar förstod att det här klarar inte vi. Och Ismael, han gav upp och bara la sig ner på marken och han grät. Hagar orkade inte ens se eländet. Nu hade de ju ställt till det för sig själva med sina hotfulla attityder och sin avund och detta svartsjukedrama. Hagar tror inte ens att hon kan våga be Gud om hjälp. Men då plötsligt hör hon en ängel ropa. Hagar, hur är det? Berätta. Och hon förklarar sin förtvivlan. Och ängeln säger, Gud har hört gossens tårar. Han vill hjälpa. Och så öppnas Hagars ögon. Om det kanske var så att de helt enkelt befann sig i en oas med en vattenkälla men hade varit så deprimerade att de såg det inte. Eller om Gud lät ett under ske. De fick vatten att dricka, överlevde och Gud bekräftade sitt löfte till Ismael att även om han inte hade det andliga uppdrag som Isak fick skulle han bli rik på boskap och landegendomar och Gud skulle se till honom och välsigna honom. Gud är rättvis. Men nu säger jag det här till dig, min vän, och till oss alla. Vi är ju hedningar. I Bibelns tänkande så är vi ju inte judar och då är vi hedningar. Om vi sedan är araber eller europeer, nordbor eller kineser. Men det underbara är att Gud hör när vi ber. Och han till och med lyssnar till den förtvivlade människans tårar. När man inte ens tror att det är någon idé att be. När man upplever att det är mitt eget fel att jag har hamnat i det elände jag befinner mig i. En konflikt. En separation. En upprörd situation. Och så tycker man att jag får bara vad jag förtjänar. Men tänk att Gud, han tänker inte så. Utan han ser din förtvivlan och han vill hjälpa. Och det här tycker jag är så grundläggande när det gäller bön. För ibland kan vi tänka att hur ska jag be så att Gud verkligen ser? Ska jag stå på knä, vara vänd mot Jerusalem eller kanske mot Mekka? Vilka ordval ska jag ha och mitt beteende och mitt röstläge? Men älskade medmänniska, det står till och med i Bibeln om att Gud förstår vad vi tänker. Och han noterar vårt hjärtas ärlighet och längtan. Och därför vill jag försäkra dig att Gud vill även hjälpa dig. Och just det här som Hagar och Ismael var med om, en sorts närvaro där en Herrens ängel talar personligt. Det är vad vi kan få uppleva.
Jag har varit med om det, många andra. Att det är inte bara det att vi ber här och ropar ut till den himmelska världen. Utan i en kommunikativ mening, ungefär som i ett mobilsamtal där man både kan se och höra den man har dialog med. Eller som ett tv-program. Så även om Kristus Jesus är vid sin faders högra sida och den himmelska härligheten är långt härifrån vår jord, så är vi ändå nära när vi är i bön. Och Gud bryr sig om. Och han vill hjälpa. Och när vi ber, då förklarar Bibeln, det står på ett ställe i Hebreerbrevets 12:e kapitel, att vi kanske böjer våra knän och ber på en plats här i vårt eget land, i en förort i Stockholm, i en lägenhet på Södermalm. Jag vet inte var du befinner dig. Men när du ber så förklarar Hebreerbrevets 12:e kapitel, lägg märke till det, den 22:a versen, att då har du kommit till Sions berg, den levande Gudens stad, till änglar i mångtusental och till det heliga som gått före. Och du är inför honom som är mästaren, frälsaren, som är din Gud, och han hör din bön och han kan sända sin ängel för att hjälpa dig i din situation. Och den helige ande finns som din förespråkare. Tänk att det står det i Romarbrevets 8:e kapitel, att den helige ande manar gott för oss när vi ber. Du är inte ensam, du har stöd utav både änglar som bär fram din bön, heliga som finns där i den himmelska härligheten som ber för dig. En man, Stefanos, stenarna haglade över honom. Han var fruktansvärt ensam. Han lyfte sin blick och såg in i Guds härlighet strax innan han dog som martyr. Även om du inte ser det så direkt, tillåt ändå ditt inre att visualisera, fantisera. Se med din inre blick det Bibeln beskriver, att din bön når fram. Ja, det här talade jag om en morgon i ett bibelstudium i kyrkan som jag nu försökt att inviga. På Starbäcksgatan 11 i Sundbyberg. Och jag fortsätter varje söndag morgon klockan 9:15, en timme. Och sen på eftermiddagen klockan 16:00. Och du är välkommen att vara med. Och även att lyssna här. Och vi ber tillsammans. Och vi ber för dig. Och du är välkommen att skriva till min mailadress. stanley.sbg@telia.com. Så kanske vi kan komma ändå närmare varann i samtal och bön. Men jag önskar dig all Guds omsorg. Ta emot det.